På svenska Yle kan vi läsa OnlyFans drar tillbaka sitt porrförbud. Woohoo! Va? Ja, alltså inte vet jag ju vad OnlyFans är inte. Jag har aldrig hört talas om något sånt. Jag har ju ingen aning om att det fanns en sån här sida där porrkärnor lägger upp sån här explicit material bara för den som betalar. Det hade jag aldrig hört om. Nej, det är bra, man läser nya saker varje dag. Visste inte att det hade adressen onlyfans.com. aldrig hört om det. Ja, tack så bra. Nu vet vi det. Snuskummar.